sjukaste jag har sett! Jag kan inte... Välkomna till dagens avsnitt här hos oss på Custom Clubs. Mitt namn är André, ni har väl kanske sett mig förut. Och idag står jag här med Tim. Tim Hahn. Yep. Varmt välkommen. Tack så mycket. Jag har ju jagat, för att vara helt ärlig så har jag jagat en dålig golfare ett tag. Och det var jag. Och jag hittade dig, gjorde jag. För du är ju på jakt efter nya järnklubbor. Och det är egentligen det vi ska fokusera på idag. Så att du har ju dessa som du spelar idag. Det är ett set PXG Gen 2, va? Ja, det är det. Så de här är ju, dels, det är ju de är inte gamla på det sättet, men du har haft dem några år. Du har mina gamla skaft, faktiskt. Accra I-Series. Och så har du stora tjocka grepp på det. Men både du och jag vet ju att det finns ju lite mer att hämta. Det kan det göra. Så jag tänkte sätta Oskar lite på pottkanten och se om han kan jobba med dig. Se om han kan hitta lite nya järnklubbor till dig. Det kommer gynna dig, tror jag. Så att det är lite det vi ska fokusera på idag. Så det är dina järnklubbor. Har du några preferenser redan nu så du kan känna så här, någonting du har spanat in eller är du helt blank? Jag är helt blank. Ja. Jag lämnar det till proffsen. Du lämnar det till proffsen och då får jag gå egentligen. Utan det är Oskar som får ta hand om det. Men jag tänker bara kort och gott, hur mycket golf spelar du? Det blir mindre nu när man skaffar tjej och så. Ja. Då får man inte spela lika mycket. 50-60 runder kanske. Ja, hörni det. Det kanske är mycket. 50-60 runder, det är lite så. Ja, det är en annan verklighet. Vänta tills du får barn. Ja, då blir det inte mycket. Nej. Vad har du handikapp? 10,2. 10,2. Känns som det ljuger lite just nu. Ja. Men, Du ser ju inte ut som en 10 just nu. nej, men det gör jag faktiskt inte. Det har inte gått så bra, men lite ryggproblem och så. Ja, så att det är det vi ska fokusera på idag. Så jag tänker som så här, jag lämnar över dig till Oskar. Så får han göra det som han gör bäst. Så ser vi vad som händer. Perfect. Ja, Tim, välkommen hit. Tackar. Lite järnfitting idag. Jajamän. De järnklubbarna du spelar idag, nu har jag ju tjuvkikat lite såklart. PXG med grafitskaft och ganska stora grepp kör du också. Någonting som trendar väldigt mycket just nu. Tittar man på den uppsättningen du har idag, vad upplever du att du skulle vilja ha bättre? Jag vet faktiskt inte. Nej. För spelet är så upp och ner. Så ibland går det bra, ibland går det dåligt. Så är det för oss alla. Så är det för oss alla. Men om vi säger så här då. Är det någonting som du ser att okej, hade jag gjort det här när jag spelar dåligt bättre så hade jag inte spelat så jäkla dåligt? Men jag är osäker på längderna. Ja. Det är någonting med längderna som har hänt. Så ibland går klubban 120 och ibland 150. Ja, men exakt. Och det är ganska så vanligt problem för folk som kommer in till mig också. Att men man har en klubba som går ganska långt för att man vill ha hjälp med längden. Men helt plötsligt så har man större skillnad i djupled helt enkelt. Och då måste vi hitta en klubba som kanske inte går svinlångt men ändå går långt fast konstant. Där tänker jag att vi ska hamna idag. Men jag tänker så här, vi har en järnsjö i handen nu, eller hur? Vi drar igång och slår några svingar med den där. Din egen klubba helt enkelt. Se vad det ger och då kommer vi enkelt kunna kolla på siffrorna. Vart behöver jag attackera för att få det så bra som möjligt? Yes. Verkligen ingen press på att det behöver vara jättebra slag nu. För de lite sämre kommer jag plocka bort. Det kommer inte komma så många bra slag, tror jag. Jo då. Har vi kört en liten uppvärmningsfas här innan så jag har lite koll faktiskt redan. Så att jag vet ju vad jag ska titta efter. Bra. Bra. Den är inte bra. Nej, det är okej. Kan ta en till. Det blir jättebra. Mycket bra.
Har vi några slag där? Jag kommer plocka bort slag 2 och slag 4. Det var de slagen. Nummer 2 toppade vi lite grann så den ger en längre carry än vad den bör. Näst sista, som du själv sa, var inte så där superbra. De plockar vi bort. Och då ser vi ganska tydligt här redan nu vad vi faktiskt behöver göra för någonting. Jag ska bara kika lite på genomsnitt och sådär. Landningsvinkel tycker jag, den är hygglig. Alltså hur den kommer in till grinen. Där vill vi ju ha en ganska brant infallsvinkel för att få stopp på bollen. Det är det som ger oss kontroll. Någonstans din hastighet borde vi ligga på över 45 grader. Det gör du ligger på 46. Sen vet jag också att du tycker att du slår lite högt. Väldigt högt tycker jag. Ja, och jag kan tycka att absolut, vi slår något högt. Men i och med att vi inte får sådär supermycket fart framåt i bollen så går bollen bara snarare rakt upp utan att gå framåt. Det blir en ganska trött bollflykt. Det är därför du upplever att den går högt. Kollar vi på peakhöjden så är den inte särskilt hög faktiskt. Du skulle kunna pika på någonstans 30-31 meter. Du pikar i snitt nu på 23,8. Så att vi skulle kunna upp 7 meter till nästan. Kollar man på vad du skulle kunna få ut i längd med en järnsjua så skulle jag sätta ett snitt på typ 145 meter på den du har nu. Du snittar carry på den här 127. Ja, så det är inte bra. Det finns att hämta. Så att jag tänker så här. Jag skulle vilja se en klubba som kanske får lite mer massa ner mot huvudet för att få lite mer kött bakom bollen. Så jag kommer börja faktiskt gå ifrån grafitskaftet här just nu. Om det inte är så att vi använder oss av grafitskaft för att vi har en skada eller någonting, då kanske vi behöver bygga om det på ett annat sätt. Men så vitt jag vet så är inga skador så, va? Inga skador än så länge. Bra. Jag ska skruva ihop lite och se vad vi hittar. Har vi någon preferens på märke? Nej, absolut inte. Nej, bra. Då ska vi hitta någonting bra till dig. Grymt. Klockrent. Är vi redo? Yes. Första klubban du kommer få till mig. Mizuno Pro 245. Vi ger den några skott så ser vi vad vi tänker. Sådär. Ska vi se. Den är inte bra. Härligt. Vad tycker vi om utseende och känsla? Den här känslan är ju bra. Utseendet? Uppifrån vet jag inte, men så här ser den snygg ut. Ja, det har väl mindre betydelse kanske. Men jag tycker det räcker där faktiskt. Vi kommer byta klubbar här nu. Och det här är ju mest för att du ska få känna på lite olika klubbhuvuden. Se hur de ser lite olika ut. Så att vi kan bestämma oss för att okej, det här tycker vi om att titta på. Det här skulle jag vilja spela. Då modifierar vi det så det passar dig. Helt enkelt. Men den kändes ju bra. Bra, då byter vi helt enkelt. Får du den här utav mig? Yes. Pingklubba. Kul. Börjar som första klubban. Det är ingen fara. Ett bra slag ska jag få. Yes. Den är tung. Oj, Den tar vi bort. den tar vi bort direkt. Det räcker så egentligen. Vi kommer ju gå in mer i detalj på hur vi kan bygga om de här klubborna för att de ska passa dig sen. Jämförelse med förra, vad tycker vi? Utseende känsla?
Den är väl också snygg, men jag tror jag gillar den förra lite bättre. Ja. Och vad är det som gör att du gillar den förra lite bättre? Jag kanske träffar bollarna lite bättre. Nej, så kan det absolut vara. Men känslan kanske var bättre eller utseendet? Men det är samma skaft i alla här nu. Vi jobbar med modus 105 stiff i allihopa bara för att kunna få en rättvis känsla på dem. Får du en ny utav mig och det är Callaway's nya AI 200. Ska vi se vad du tycker och tänker om den då. Smack. Ja. Den har ju gått bäst hittills i alla fall. Hitta bollträffen ganska enkelt här. Ta någon till där. Räcker så. Vi tar en liten summering då lite snabbt här. Så kika lite siffror och så. Tittar vi på det, vi är fortfarande lite likt det i den klubban du spelar med idag. Tittar vi på din egen så har vi en bollhastighet på 105, spin på 7000. Kan jag tycka är lite mycket för att vara från matta med din hastighet. Carry 127 och den plus minus 4 på bra slag. Så det är helt okej. Vi är fortfarande liksom, nu är vi plus minus 2,8 på den senaste. Det var ju den du träffade bollen absolut bäst med tycker jag utav de här. Mizuno plus minus 2,4 så den är fortfarande bra. Carry-skillnad, absolut. Mizuno är den som går längst. 135. Tittar vi på den så har vi en optimal på 144. Din egen har vi en optimal på 146 men den går nästan 8 meter kortare. Så att du slår din klubba sämre än Mizunon utan att vi ens har gjort någonting med Mizunon här. Tittar vi på pingen så slår du den faktiskt ganska så likt din egen. Det är bara att landningsvinkeln går ner. Det vill vi ju inte. Vi vill ju behålla den höga landningsvinkeln som du faktiskt har. Det jag vill komma åt här egentligen med din utrustning det är att vi ska få en järnklubba som kommer ut lite hetare men pikar lite längre bort. Alltså vi behöver höja bollhastigheten helt enkelt. Bättre bollträff. Din miss idag, fejdar vi lite bollen hela tiden. Är missen vänster eller höger oftast för dig? Jag tror höger. Det går lite höger vänster. Ja, och det är okej. Men tydligt att vi har en liten fade på det. Det är ganska högt dynamiskt loft. Det betyder alltså att vi komprimerar inte bollen, vilket gör att vi får inte den här höga bollhastigheten som vi vill ha ut. Alltså du skulle kunna få ut, med Mizuno-klubban här nu, skulle du kunna få ut, ska vi se, 114 i bollhastighet. Där ligger din egen också, men vi får ut 107 och 105. Tappar ganska mycket där. Där gäller det att vi hittar rätt vikt på skaftet, rätt längd, rätt lie, rätt typ av huvud för dig, med rätt loft. Hur mycket tränar du idag? Inte jättemycket. Nej, och ganska vanligt för folk att inte, de tränar oftast mycket mindre än vad de säger att de gör. Vilket gör att ska jag bygga en klubba till dig och du säger att jag tränar 7 gånger i veckan. Då kanske jag kan bygga en klubba med lite mer loft för att du successivt ska bli bättre. Ska du komma ut och spela på din hemmabana imorgon och spela bra så behöver jag korrigera loftet på klubban så att det passar din teknik. Så det är lite där ligger vi. Så jag kommer fortsätta bygga vidare på Callawayen och Mizunon här för att se om vi kan hitta någonting som passar utmärkt. Vi tar en liten paus där. Då ska vi se att nu har jag tjuvkikat lite på bollträff och sådär och vad vi får för dynamisk lie i Trackman och så vidare. Mycket sitter mot hälen så att jag har faktiskt valt att göra de här klubborna lite flat nu. Vi kommer börja med Mizuno-klubban igen. Jag har bytt skaft till ett något tyngre skaft för att väga ungefär 106 gram. Det här kommer väga 120 nu. Bara för att se vad händer med rytm och så i svingen. Och sen som sagt en flat. Känner du någon skillnad mot sist av den här klubban? Nej, inte jättemycket. Lite lättare att träffa bollen va? Ja, kanske. Ja, det verkar ju som det i alla fall. Ja.
Jag skulle säga att du gynnas kanske lite av det tyngre skaftet för att du tajmar det lite bättre. Vi kan hålla där faktiskt. Så går vi rätt över på Callaway-klubban igen som jag valde att behålla här. Men den är också en flat. Samma skaft nu och med deras nya system så kan jag faktiskt ändra loftet lite grann på den också. Så att jag har faktiskt gjort den 1 grad lägre i loft. För att se vad sker. Varsågod. Tackar. Det är inte mycket som går rätt. Jämför känsla på de här två nu. Vad tycker du? Känner du någon skillnad på dem? Nej, inte på sista slaget eller träffen. Den är bra. Ja, tyckte men förra kanske kändes lite bättre. Men nu känns det bara som att jag är off i svingen. Det är okej, vi kan pausa lite. Vi behöver inte så mycket mer siffror där faktiskt. Kommer ta bort dem lite sämre här och gå in och jämföra lite grann igen. Men relativt lika. Ja, men kanske gillade Mizunon lite bättre. Tittar vi nu på vad vi har gjort från din befintliga klubba så har vi gått från 127,7 i carry till 137 på Mizunon. 10 meter ökning, jättebra. Men vi har en högre landningsvinkel. Detta betyder alltså det som vi pratade om i början. Vi hade kanske en ganska låg peak height även om vi upplevde att den gick högt. Nu har vi en högre peak height. Bara att den är längre bort och faller ner. Jag tycker det här är jättebra. Kollar vi på peak heighten där. Du hade 23,8 med din egen. Du är uppe på 29 nu. Och det är bara för att vi har fått upp bollhastigheten lite grann. Så det gör att vi kan trycka iväg bollen lite högre. Tittar vi på Callaway-klubban som jag har gjort 1 grad strong. Får du upp bollhastigheten ännu lite till. Den ligger vi numera på 143,9 med 46,9 i landningsvinkel. Så den är samma. Och här kan man ju då diskutera vad är det vi har gjort som gör att den kommer ut mycket hetare. Jo, vi drog ju ner loftet. Är det positivt eller negativt? Det här är ju där du och jag får ta en diskussion om vad vill du ha med den här utrustningen. Vill du att den ska gå långt? Eller vill du ha någonting som du kan jobba dig till att bli bättre på? Alltså jag har alltid känt att höjden har varit ett problem. För när det börjar blåsa lite så får man ju gå ner i klubbar. Exakt. Istället för att du kör en 7 så får man köra en 5 känns det som ibland. Så egentligen inget problem att jag faktiskt trycker ner höjden lite grann med Nej, loftet. inte jättemycket. Hur ser det ut med 5, 6, 4 där någonting? Höjdmässigt är det fortfarande högt? Ja, jag skulle säga alla klubbar är Bra. höga. Hade du sagt lågt där så hade du blivit lite orolig för att göra det här. Men då kan vi fortsätta på det spåret. Vi ska bara se hur det ser ut här i höjd. Jättebra. Kollar vi på Callaway nu då. Nu pullade vi några stycken där, vilket gör att det kanske går lite längre. Men vi ska se om vi kan få upp det så att du får se det här också. Så här kommer det se ut nu. Då får du optimisen här också så att du ser precis vad jag ser. Vi börjar på din egen klubba. Ser vi att det är ganska så spretigt. Optimal är 146. Du har 128 i carry. Om vi nu hoppar då till Mizunon en flat så är vi nu uppe här. Fortfarande lite spretigt, den går faktiskt lite högre. Tittar vi på det, du kan få se en annan bild här också. Då får du se höjden här på sidan. Så om vi ser din egen här nu då så ser vi att den är hög i början och dör ganska tidigt. Mizunon är hög i början, dör fortfarande tidigt. Callaway nu då något pullad. Mycket bättre i höjd. Som du ser, den är innanför det turkosa området och landar hela vägen fram. Vi får alltså en optimal på 144. Eller optimal på 143 och du slår den 144. Kanske något med pullen att göra. Men jag tycker att det där är en fantastiskt bra klubba till dig. Så jag kommer vilja spinna vidare lite mer på AI-klubban där. Se om vi kan hitta så att du slipper pulla dem också. Eller hur? Ja men kanon, vi tar en liten paus. Yes. Då ska vi se här. Jag tänker så här att du gillade ju faktiskt... Ska vi se bara. Så. Jo, jag tänker så här att du gillade ju känslan i Mizunon och jag tycker faktiskt att Mizunon är kvalificerad för att få vara kvar i det här testet. Nu har vi pratat ganska mycket siffror om längd och hur vi ska optimera din järnklubba. Tittar vi på vad som går rakast så är det ju fortfarande Mizunon som går rakast.
Där kan man ju säga så här. Ju mer loft vi har på en klubba, desto mer spin axis rakt. Vilket gör att det går rakare. Men jag skulle vilja ge ett försök med ett KBS Tour i Mizuno-klubban för att se vad upplever vi någon skillnad. Samma inställning så som det var tidigare, men ett annat skaft. Så ge den några slag här. Härligt. Nu jämför känsla på det här skaftet kontra förra Mizunon. Känns det bättre eller sämre nu? Jag måste säga sämre eftersom jag inte träffar den lika. Men det... Jag tycker också det känns som att du träffar bollen mycket sämre nu. Vi kommer faktiskt hålla där. Du behöver inte slå så mycket mer med den. Utan nu har jag modifierat AI-klubban också. Och gått in på ett litet annat skaft eftersom vi fick ganska bra tryck i den när det blev en pull. Så vill jag ändå se om jag kan få in den lite mer mot mitten helt enkelt. Så jag har gett ett skaft som är lite mjukare i handtaget nu. Vi är tillbaka på modus 105. Lite lättare. Bara för att se vad händer. Samma inställning på klubban i övrigt. Där ja. Så vill vi att det ska se ut. Eller hur? Den kändes väldigt bra. Ja. Inte lika bra. Nej, men även om den inte känns lika bra. Tittar vi på bollhastigheten här så håller du fortfarande ganska bra bollhastighet. Sen är spinnen lite låg. Absolut, men vi står på matta. Så för er som tittar där hemma så kan man ju veta det att friktionen här inne blir mindre för att vi träffar också lite högre upp i bladet. Så spinnen ligger ungefär 1000 varv mindre på en järnklubba inomhus än vad det gör utomhus. Jag är inte orolig. Jag träffar lite tjockt. Jag tror så här, det här skaftet blir en aning lätt till dig. Ja. Jag skulle vilja gå tillbaka till det förra skaftet i AI och se vad det kan ge. Tittar vi bollträffsmässigt här så sitter vi ganska så nära centrum, lite högt. Det är också därför spinnen går ner lite grann. Mizuno med KBS-skaftet går bort för den tyckte jag var sämre än med Project-skaftet helt enkelt. Så att jag kommer radera de här två nu. Så kommer vi ta tillbaka Project-skaftet i den där. Se vad du känner om det helt enkelt. Men hur är det på längd på klubbor? Längden vi jobbar med nu är standard. Och jag tycker att standard bör funka ganska bra för dig i och med att vi också behöver flatta klubban lite grann. Skulle vi göra klubban längre? Jag tror i det här fallet att jag skulle snarare vilja göra klubban kortare om man tittar på bollflykt. Om vi tänker så här, om du står med en järn 7 med 37 tum. Om vi förlänger den en halv tum, då står vi helt plötsligt med ett järn 6 skaft och du som sätter lite för mycket loft och lite för mycket fart för det loftet vi sätter i klubban gör att det spinner mycket, går högt. Sätter vi ett längre skaft kommer det gå högre och spinna ännu mer. Och förmodligen så kommer kanske bollträffen fallera lite grann. Kortare skaft lättare att kontrollera. Kortare skaft kanske hade tryckt ner bollflykten lite grann. Men jag är rädd att vi tappar lite vikt i klubbhuvudet. Så jag vill inte gå dit för att jag vill behålla massan i svingvikten här. Så att, vi fortsätter standard Project X 6.0 i den klubban. Låna den av dig. Vi kommer fortsätta här med Callaway-klubban. Jag har däremot istället för att göra den en strong haft kvar standardloftet här nu och gjort en 2 flat för att se vad händer med bollträffen. I och med att du träffar den lite högt nu kan jag ha med mattan att göra. Får vi upp den lite grann så kanske vi sänker bollträffen en aning. Se hur det känns. 2 flat vill jag också kunna trycka lite in mot mitten för dig. Så bollträffen låter så mycket bättre när du får ett tyngre skaft. Uff. Jag hoppar bollspinn upp, lite pullad kanske. Men du ser, den här vill sig lite mer mot mitten nu. Ja. Nu står vi inomhus. Ganska svårt att sikta på någonting här. Jag tror att hade vi haft en tydlig green att sikta på så hade vi lättare kunnat få den dit den ska. Jag försöker ändå trycka in den i mitten, men... Sen tror jag som så här, Tim. Nu spelar du Jumbo Max idag. Ja. Vi är på standard
grepp här nu. Bara ett jumbomax här kommer hjälpa dig att trycka in den mot mitten. Sen, det som jag vill se, det är ju ett lägre dynamiskt loft. Och varför jag gick tillbaka till standardloft här. Vad gör jumbomax för det? För det kommer vi förmodligen vilja spela vidare med. Jumbomaxet gör att vi inte kan flippa händerna på samma sätt. Vilket gör att du måste komma in med händerna framför för att ha en hygglig bollträff. Då kommer vi få ner det dynamiska loftet här, tror jag. För att tittar vi på siffrorna här nu, när du slår den här riktigt jäkla bra, då har du carry 150 meter. Standard 7 enligt alla svenska män hemma i sofforna. Nej, men tittar vi på siffrorna här nu överlag. Jag tycker att den här klubban levererar 6000 i spin. Det är bra spin även om vi har ett högt dynamiskt loft. Du borde egentligen ha mer spin om man tittar på vad en klubba ska göra för det loftet. Men för att göra en klubba så bra som möjligt för just din teknik, så 6000 är bra i spin. Riktlinjer på en järnsjö, jättebra. Ballspeeden går upp från din egen på 105 till 111 i snitt. Det är en jäkla skillnad. Vilket gör att vi helt plötsligt har en carry i snitt på 141. Och en landningsvinkel som är högre. En peak height som är på, ska vi se, vart har vi den nu då? Där. 27,3 kontra 23,8. Jag skulle säga att det är en no-brainer på vilken klubba jag hade satt till dig. Sen med Jumbo Max kommer vi trycka in den lite mer mot mitten. Jag är inte orolig där. Om du får lägga in ditt ord på det här, hur känns det här? Just nu känns det som att jag träffar lite bättre när jag gör mina egna klubbor. Vi kan väl säga så här. Din svingvikt idag blir typ C7 med grafitskaften, standardlängd, de greppen du har och så vidare. Det blir ganska lätt. Det blir inte så mycket tryck kvar i klubban. Klubban har ju en vikt, absolut, men när hävstången inte blir lika tung i botten har vi inte lika mycket massa bakom bollen. Det blir inte samma fart. Tittar vi på det här, bara av att byta klubba till stålskaft går vi från en carry från 127 till 135. Det är samma loft på dina som de här. Så att där snackar vi ingen skillnad, utan vi har kanske lite hetare träffyta. Får ett skaft som vi tajmar bättre. Vi kommer upp från 128 i carry till 141. Det är mer rimligt kan jag tycka. Höjden betydligt mycket bättre. Spridningen, absolut, vi är lite vänster idag, det är vi. Kollar vi på spridningen uppifrån så ser vi att ja, men den här klubban är, nu kan du få se den också så att du vet vad jag pratar om. Det blir lite lättare då. Ska vi se, där, så. Här har vi den. Tittar vi på det här. Om man säger vilken klubba utav de här hade man valt för att göra så bra resultat som möjligt. Ja, det är den som går rakast. Det är i så fall första Mizunon på 135 i längd. Jag skulle vilja påstå att kan du ha en klubba som går nästan 10 meter längre. Om du har en järnsjua istället för en järnsexa kommer det bli så mycket lättare. Och som vi ser på den mörkgröna här ute till vänster. Där ser du den. Det är den klubban du håller i. Ja. Får vi ett jumbomax-grepp på den och trycker in den lite mer mot mitten, vänjer oss lite med bollträffen. Jag tror stenhårt på den där. För det sista slaget du levererar är hur bra som helst. Hur bra som helst. Och ser vi då de dåliga träffarna med den, som är lite sämre. De är ju fortfarande typ lika långa som de bästa träffarna med Mizuno-klubban där i början. Kan vi peta in den lite mer mot mitten med jumbomax-grepp, klockrent. Där har vi det liksom. Hur känns det här? Nej, men det känns ju väldigt bra på lite. Den här vyn ska du få se, tänker jag. Vi börjar, jag tar fram din egen klubba först så inte du får se den nya klubban här. Om vi kollar på optimisen här så ser vi att attackvinkeln är bra, spinloftet lite högt, ballspeeden på tok för låg, launchingen okej, spinnen väldigt hög, höjden faktiskt lite låg. Det här är din egen klubba. Ta fram den klubban vi faktiskt har kommit fram till nu. Ser du hur mycket tajtare det här är? Spinloftet är helt plötsligt okej. Ballspeeden fortfarande lite låg för att vi kanske inte riktigt har bollträffen. Vi har inte riktigt det greppet du behöver. Launchingen någorlunda okej, den är fortfarande lite hög och det ska den vara för dig eftersom vi skopar lite grann. Spinnen mycket bättre. Höjden klockren. Vi är upp 5 meter i höjd utan att det känns som att det går högt. För att nu träffar vi ju faktiskt där vi ska vara. Kollar vi här. Vi är innanför det turkosa området. Absolut, vi hade 2 lite sämre träffar här som går lite kort om. Men jämför vi det med det här.
Då är det ganska självklart vilken klubba du skulle välja, eller hur? Ja. Mizuno-klubban, den första där, som vi ser, den kommer ut väldigt högt, får väldigt bra stopp. Men den kommer ut lite kort. Den kommer ut lite dött. Den blir ganska rak, absolut. Men det är ju som om du skulle slå en järnåtta, och järnåttan kommer du slå ganska mycket rakare med. Sen absolut, längd är inte allt, men det är där du behöver hjälpa. Ja. För vi behöver trycka fram bollflykten. Jag tycker att det är klockrent. Jag håller med. Så att din nya klubba helt enkelt är en Apex AI 200, 2 grader flat, standard loft, Project X 6.0, standard längd, Jumbo Max ungefär. Jag skulle sätta lite mindre än det du spelar idag, kanske medium. Nu spelar du XL, men jag skulle sätta ett Jumbo Max på det, för Jumbo Max-greppet är ju också typ samma vikt som det, nästan lättare. Ja. Vilket gör att du får ännu mer massa i huvudet. Mer massa i huvudet kommer göra att han släpar efter, trycker den mer mot mitten. Klockrent. Där har vi det. Så att, jag har inget mer att tillägga där, så länge du är nöjd så är jag jättenöjd. Jag gillar inte att höra att allt ska vara standard när jag gillar att ha lite coola grejer då. Nej, men jag fattar det. Vill man spela bra golf eller vill man se bra ut? Nej, men exakt. Alltså, jag skulle säga så här. Ett annat skaft som vi skulle kunna testa i det här, nu har vi inte det för just Callaway här och nu, men jämför vi vikt, profil som jag skulle kanske vilja sätta Accra iSteel grön. Hade passat jättebra också. Då har du någonting som kanske sticker ut lite mer än man måste sticka ut lite på banan. Ja, men exakt. Det hade kunnat funka jättebra. Jättebra. Men kort och gott, det där är en väldigt bra produkt. Ja, jag är nöjd. Ja, Tim. Nu har du och Oskar stått och lekt och slått massa golfslag och sånt där. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Kanske inte den vackraste svingen. Och... Men du är en av de vackraste pojkarna. Ja, så sett. Ja, det tycker jag i alla fall. Jag tänkte bara kort och gott, väldigt enkelt. Vi har din egen klubba. PSG Gen 2 med Accra-skaft. Den har vi här. Det som var viktigt för dig, det var att få ut lite mer längd och få ut lite mer stabilitet. 127,7. Oskar trollade fram 14 meter ungefär i carry. Med bättre vinkel, bättre höjd. Vi hade ju en liten tendens att pulla dem vänster. Men Oskar han tror ju på att sätta lite dina grepp kommer lösa det. Så att det känns ju ändå som att vi hittade ganska mycket bra, eller? Det håller jag med om. Ja. Högre bollhastighet, lägre spin, bättre spin. Oskar har ändå gjort okej jobb. Ja, det tycker jag verkligen. Ja. Men då är ju egentligen den stora frågan, blir det order? Det kommer bli en order. 100%. Fan vad gott. Då har vi sålt klubbor idag också. Bara en sån grej. Så jag tänker så här. Den här klubban. Så. Där är det nya klubba. Callaway Apex AI 200. Project X 6.0. 2 flat. Jättekul att du vill vara med här idag. Och tack för att du ville ta din tid. Ja, tack själv. Och visa hela Sverige din vackra golfsving. Ja. Säger vi. Gott är det. Tack.